Välkommen till den här genomgången med Blå Ugglan om ekvationer med parentes. Glöm inte gilla klippet, följ kanalen och skriv gärna en kommentar om det är någonting du undrar mer över. Jag ska gå igenom lite olika exempel på när man räknar ut ekvationer som innehåller parenteser. Vi ska ha tre olika exempel, så vi börjar i svårighetsgrad helt enkelt som vi brukar göra. Vi kan ta första exemplet här. 2x plus x plus 4 är lika med 16. Det första vi gör är att vi tänker på att kan vi förenkla. Nu har vi i det här exemplet gör lätt så att i ena ledet så har vi redan bara en term. Men så vi jobbar bara med det här ledet just nu. Men ibland kan det ju vara flera termer här och då bör man ju jobba med dem parallellt också så att säga. Men det vi ska göra först och främst är ju då försöka förenkla det här uttrycket här. Här har vi tänker det som ett uttryck så vi förenklar det här parentesen här. Då är det viktigt att kolla på vilket tecken det är framför parentesen, i det här fallet plustecken. Så då är det inga större konstigheter som det är ett minustecken. Men för att ha vanan inne så är det väldigt viktigt att kolla på det här. Så vi kollar att det kommer vara plus, för då händer ingen egentligen någonting med tecknen här framför. Det står inte heller någon siffra eller annan, vad heter det? Okänt, ingen bokstav eller siffra framför parentesen, så vi kan ju bara ta bort parentesen som ett plustecken i det här fallet och ha kvar samma tecken inuti. Hade det varit minustecken, då hade vi varit tvungna att ändra alla tecken här inuti, så då hade det blivit minus x minus 4, men så är det inte i det här fallet. Så då försöker vi förenkla här. Till att börja med så ser vi ju att det ska vara 3x här, som är 2x plus x plus 4 är lika med 16. Och då försöker vi få alla x att vara ensamma i ett led. Och då tar vi alltså bort de andra termerna. Och i det här fallet plus 4. Och då får vi ta bort 4 i båda leden. Alltså minus 4. Och jag brukar skriva det längst ut till vänster i vänsterledet som ett negativt tal. Och sen ett plustecken efteråt. Det går även att skriva det efteråt här, men jag tycker det ser väldigt grötigt ut. Så jag brukar göra på det här sättet. Medan i högerledet är det ju inget svårt att fylla på den raden som det är åt höger, så då bara skriver man minus 4. Så i vänsterledet, 4 minus 4, det är ju 0. Medan 3x kvar, det är det enda vi har kvar nu i vänsterledet. Och så kollar vi på högerledet, 16 minus 4 är 12. Och nu är det enda vi har är att det är ett antal x här och en term här. Så då kan vi helt enkelt dela här för att få det till ett endast x, endast ett x. Och då tar vi dela på 3 eftersom det är 3x. Nu håller jag på att skriva. Och då får vi göra samma sak i båda leden. Så 3 delat på 3 är ju 1. Så då får vi 1x ensamt. Och så tar vi 12 delat på 3. Det är lika med 4. Så i det här exemplet så var x lika med 4. Det är alltid bra när man håller på med ekvationer om det är viktigt att man även testar ekvationen. Jag gör inte det i det här exemplet. För att det kanske inte är det roligaste alltid att titta på. Men det är alltså att man går tillbaka till den huvudekvationen och så stoppar man in det svaret man fick fram för att kolla att man verkligen gjorde en korrekt uträkning. Så då tar vi ett till exempel. Och det här exemplet är lite längre. Och i det här så har vi ytterligare en parentes, men nu har vi en negativ parentes, att ett minustecken framför parentesen, så att ni hänger med på hur man ska göra då också. Och det första vi gör då är att vi ska förenkla det här uttrycket i vänsterledet, så vi blir av med parentesen. Så vi kan skriva ner de här termerna som inte blir någon skillnad med. Och sen så kollar vi i den här parentesen. Är det positivt inom parentesen när det står ett minustecken framför, då ska det vara negativt utanför parentesen. De byter plats. Så trean här som är positiv inuti parentesen blir negativ på utsidan. Medan minus 5x är ju negativt i parentesen, men det ska bli tvärtom så det blir positivt utanför parentesen eftersom det är ett minustecken framför. Så plus 5x är lika med 49. Och då har vi flera termer här av både x och konstanter, så det kan vi förenkla ytterligare i nästa steg. Och då tar vi alltså 3x plus 5x, det är alltså 8x
Och sen så kollar vi på de konstanterna och det är minus 4 minus 3, det är alltså minus 7, är lika med 49. Och för att bli av med den här då, vi vill bli av så att x är ensamma i ena ledet, så helt enkelt, nej nu skrev jag minus framför. Det var slarvigt gjort, vad bra att ni såg det och noterade det direkt. Skriv gärna en kommentar om ni såg det före mig. Då får vi lägga till 7 i båda leden. Så att vi blir av med den här negativan. För 7 minus 7 är 0. Och kvar är bara 8x i vänsterledet. Medan i högerledet får vi då 49 plus 7 är 56. Och för att få x ensamt så delar vi då med 8. Så att det bara blir 1x kvar. Och så gör vi samma sak i högerledet. Så vänsterledet är x. Medan i högerledet har vi 56 delat på 8. Och har ni tränat gånger tabeller noga så kommer ni ihåg att detta är 7, eftersom 7 gånger 8 är 56. Bra! Vi ska även testa ett sista exempel. Så är ytterligare en liten luring. För nu ska vi lägga på att parentesen ser lite annorlunda ut i det här nästa. I det sista exemplet är det. Om det är så att det går för fort fram, pausa gärna och spola och kolla. Annars kollar ni vidare. Sista exemplet ser ut så här, med att vi har ett tal direkt framför parentesen här. Och som ni ser så är det här en lång uträkning. Men jag gör det enkelt i det här exemplet med att högerledet bara med en term också, så att det går lite snabbare att visa. Och det vi gör först som sagt, det är samma princip som förut, är att vi ska förenkla. Och då tar vi 4x. Och när vi har ett tal framför parentesen så här, då kan det vara bra att spara parentesen så att vi inte glömmer att göra om det är ett positivt eller negativt som ska göra en uträkning utifrån om det är minus eller plus framför. Så vi skriver, vad heter det, det tecknet, minustecknet kvar. Så vi kommer ihåg och sen multiplicerar vi in den här tvåan i parentesen, men vi sparar själva parentesen. Så tvåan, 2 gånger x är lika med 2x. Sen multiplicerar vi in 2. 2 gånger minus 7 är lika med minus 14. Och sen har vi plus 3 här utanför parentesen. Är lika med 17 i högerledet fortfarande. Jag har inte gjort någonting med än. Och det vi ser då, då tar vi bort parentesen helt i nästa steg. Så vi kan flytta ner 4x-termen. Och då har vi minus, och då är det här som vi sa att i tidigare exemplet, att då ska ju tecknena ändras för de talen som står inom parentesen. Så då har vi negativ utanför här, och då ändras. Här var plus, så hade ingen ändring, då hade vi bara kunnat ta bort den här parentesen. Men då har vi en positiv 2x här som ska bli negativ istället, eftersom det är negativt framför parentesen. Medan minus 14 är negativt. Men eftersom det är minus framför parentesen så ska det bli tvärtom. Alltså plus 14. Det här är väldigt vanligt att man gör fel på. Så var noga på det här med parenteser när det är minustecken. Att man ska ändra på dem. Och sista termen i vänsterledet var fortfarande plus 3. Så lika med 17. Och nu kan vi ju göra lite förenklingar. För nu har vi ju flera likadana typer av termer här. Vi har flera x exempelvis. Så vi tar 4x minus 2x är lika med 2x. Och sen har vi plus 14 plus 3, så plus 17, för 14 plus 3 är lika med 17, är lika med 17. Och då, så vad heter det, tar vi bort 17 i båda leden, för att vi vill få x ensamma. Så minus 17, och så gör jag plustecknet eftersom jag gör som ett negativt tal, minus 17. Kvar i vänsterledet får vi 2x är lika med 17 minus 17 är lika med 0. Och så kan det ju vara i en ekvation även när vi jobbar i parenteser. Det här är viktigt att komma ihåg. Att x kan ju självklart vara 0 också. Och vi kan ju förenkla det här genom att bara skriva 0. För det är ju ingen skillnad på hur många x vi har. Är en x 0 så spelar det inte roll om det är 14x eller 1x. Det är ju samma värde som det är 0 då.
Tack så mycket för att du tittar på den här genomgången. Glöm inte att gilla vår kanal. Gilla gärna även klippet. Och vill du stödja oss extra noga så swisha ett bidrag på 123-684-1134. Gå gärna in på vår hemsida så kan ni lättare se lite översikt av lite olika matematiska genomgångar. Och så kan ni ta dem i tur och ordning också. Tack så mycket för att du tittade och hoppas att det här hjälpte dig. Ha ett bra liv allesammans. Hej då!